Välkommen till Riket Tillsammans. Detta är dagens avsnitt. Reklam och samarbete med eh, Livförsäkringsbolaget, Allmänna Enke och Ja. Uh, idag, Jag har ju nördat på livförsäkringar i forumet nu ett mm, tag. Du har ju... gjort det i flera år, ja. <laughs> <Okay>. <laughs> Nej, men det var ju framförallt sen jag kom hem från USA, där mm. man pratade mycket om liksom, försäkringsbehovet och, och de hade ett annat angreppssätt kring försäkringar, att liksom, hur man ska tänka och resonera. Så vi har bjudit in eh, då Niklas Fredriksson, eh, som är då, eh, VD på Allmän Änkor på pilkassan, där vi har haft försäkringar i nu mer än tio år själva, som också brukar kallas här nördarnas försäkringsbolag. Så att idag, detta avsnittet, det blir väldigt mycket så här, när ska man ha en livförsäkring? Vem borde ha en livförsäkring? Vilka är de vanligaste misstagen? Vad ska man tänka på i olika situationer? Vi hade till och med en situation som han inte hade tänkt på, då det, då det är viktigt med eh, livförsäkring. Vi pratar även, hur ska man tänka kring belopp? När behöver man inte det? och liknande. Så att detta är verkligen, så här, värt att lyssna på. För att ett, kolla, behöver du hamnar du i någon av kategorierna? Två, har du en livförsäkring så är det väsentligt, har du tänkt rätt? Har du liksom uppfyllt det? Och också så här, om jag inte behöver det? Och vi pratar också, jämför deras livförsäkring som är väldigt, väldigt annorlunda mot alla andra försäkringsbolag. Så att det är dagens avsnitt och sen kommer där i veckan ett bonusavsnitt där vi har tagit ett antal läsarfrågor. Så här, Hej, jag heter Amanda jag är 35 år gammal. Hur ska vi tänka? Och så ligger det också ett sånt här litet nördavsnitt på forumet där vi har gjort den här jämförelsen mellan då allmän enkel på enkelpåpillkassan och de vanliga försäkringsbolagen För att det går inte bara att jämföra rakt upp och ner. Utan ja, så har gjort lite mer matematiskt, vi har gjort det ju. matematiskt och med Excel. Mm. Så att jag skulle säga så här, lyssna först på detta, sen kan du titta på Excel och lyssna på de här frågorna. Men jag tänker att vi gör det inte svårare så här, utan vi släpper på Niklas och sen har han också lovat svara på frågor i forumet i efterhand. Så att som vanligt så tänker jag att det är i forumet det händer efter avsnitt. Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen som handlar om allt som är roligt med privatekonomi och livet. Varje vecka delar vi med oss av våra erfarenheter, vår livsresa, våra framgångar och våra misstag så att du ska kunna göra din ekonomi och ditt sparande och ditt liv lite rikare. Vi som driver denna kanalen heter Caroline och Jan Bollmesson. Varmt välkommen Niklas mm. Fredriksson. Du har ju en lång bakgrund i försäkringsbranschen från Swedbank, Nordea, Danica, Skandia. Och nu är du vd på Allmänna nk pilkastan, som jag tror är så här, nog ett av Sveriges minsta och liksom mest okända försäkringsbolag. Mm. Men samtidigt också ett av de äldsta och kanske lite annorlunda. Så varmt mm. välkommen. Tack så mycket. Är det något du vill lägga till? Nej, jag tycker att du fick med ganska mycket där. ja. Mm. Uh, och jag tycker detta är lite, ja. ro, lite roligt faktiskt, för att normalt sett så ibland så bjuder vi in så här, VD eller grundare och så var det så här, nej, jag är inte grundare till Enkan utan ni startade 1740, ja. eller hur? Mm. Och det var ju lite roligt, för då skrev Vesuvio också så här, alltså om grundaren hade kommit på besök, det hade varit det bästa avsnittet. Ja. Ja. Ja, det hade varit ett väldigt, väldigt speciellt ja. avsnitt. Vesuvio vi i fordumet, ja, men, exakt. Ja. Men mm. kan du inte ge en bakgrund? Kort liksom så här, historien till enkan. Historien till enkan, ja. Backat till 1740. Anders Lisander, som är vår, vår liksom kompågrundare, grundare då, ja. eh, han började jobba i statens tjänst. Och när du började jobba i statens tjänst på 1700-talet, då fick du en livslång lön. Mm. Eh, och han hade blivit enkemann efter att hans första fru hade gått bort i barnsäng. Eh, och insåg att ja, nästa gång så kanske jag som går bort och då kommer min nya fru och mina barn eh, inte ha någon inkomst. Um, och då gick han samman med ett hundratal andra och sa att vi måste skydda oss tillsammans på samma sätt som man gör med fastigheter. Um, och och då la man pengarna i en skattkista, en kista som vi har fortfarande på kontoret idag. Ja, så det är bokstavligt talat en kista? Ja, det är en, bokstavligt, det är en fysisk kista. Ja. Och Där la man då pengar och enligt en speciell beräkningsmetod för att se och göra det här. Och på den tiden då så startades det flera nq pilkasser Det fanns för olika skrån för präster, för militärer och lite sådana som, som hade samma behov. Och eh, Några av de här kassorna räknade fel och gick försvann eh, och några lyckades komma vidare och vi är ett, eh, det enda nk som finns kvar idag. Ja. Eh. Men det är, är det sant också så här att jag läste någonstans så att eh, Bellman, Carl mikael Bellman, han sökte jobb hos er ja. och han fick inte det? Nej, för att eh, vi hade haft en, en ekonomiansvarig som hade varit lite slarvig med pengarna i den här kistan. Så då, då eh, sökte man en ny ekonomiansvarig och Carl Michael Bellman sökte jobbet. Eh, och då tyckte man att man, man behövde gå i borgen då för att liksom, säkerställa det här och det var ingen som ville göra det för honom. Så han fick jobb på Riksbanken istället. Ja. Men, men alltså, det funkade det här systemet då på 1700-talet? var det va? ja med att, att man la en liten del av sin lön i den här kistan? Eller hur, vet du hur det fungerade? Nej, funderade? jag vet inte. Utan man, man experimenterade med, med liksom olika varianter för att se. För Man kunde ju liksom inte räkna på den här risken att dö, var den ena Nej. delen. Och Sen så var det ju också att man la in tillgångar på olika sätt. Det, pengar hade ju liksom inte kommit igång på Nej. det sättet då. Det var ju egentligen med, med Spinning igen lite senare som man började liksom den nya ekonomin Ja. I, i, alltså påbörjades. Det... Liksom. Så man, man pratar om, det är ju liksom eh, ekonomins begynnelse det här. Ja. Ja. Den Adel... moderna ekonomin. Ja. ja, det låter jättespännande. Ja. Men ja. Det, jag tänker också så här, vi hade i forumet, när jag skrev att du skulle komma, så blev ja. det är ju så här mycket diskussion och så här, bara så här på pupillkassan. Ja. Ja. Vad betyder det? Ja, men enke vet ju alla vad det är. Ja. Ja. Så det var änkor och föräldralösa barn, alltså barn som blev föräldralösa. Det var det man skulle skydda. Och föräldralösa barn på 1700 svenska hette pupill. Så vi skyddar barnen och änkorna. Ja. Så det har ingenting med öga och ögonförsäkring att göra. <laughs> men det har ju ett släktskap med, med pupil på engelska kan man ju säga. Liksom på det, ja, sättet. Precis. Ja. Nej, för det var roligt, det var en diskussion i forumet. Det var så här, äh, det betyder myndling. Och sen var så men vad betyder myndling? <laughs> liksom såhär. Ja. Men jag tänker så här, ja. vi, vi ska alldeles strax börja mm. hoppa in och prata om det här med livförsäkringar som är, är er grej. Mm. Men Eh, ni brukar ju kallas för nördarnas försäkringsbolag. Uh. Eh, kan du inte utveckla och ge lite så här, vad är hisspitchen på liksom 60 sekunder? Ett vanligt livförsäkringsbolag ger ju garanti på utfallande belopp. Det gör vi också. Det vill säga, har du försäkrat dig för en miljon, så betalar man ut en miljon. Och Det är ju det som vi, vi ligger under Finansinspektionens skydd att göra. Vi har en garanti till och det är att premien inte blir högre i takt med att du blir äldre. Det mm. blir ju, De flesta andra försäkringar blir dyrare i takt med att du blir äldre. Så det är en garanti till. Mm. Eh, när du investerar premien sen hos oss, så genereras det då ett överskott och allt det överskott betalar vi tillbaka till kunden. Det är inte garanterat, men, mm. men det är ju det som är ända från 1700-talet, så är vi helt ömsesidiga. Vi, vi ägs av våra kunder. Det finns ingen annan som tar del av oss. Så att det är de här tre delarna som är unika för oss. Och Går man in och bara tittar på en garantimoment så kan det uppfattas som att vi är dyra, men då kanske man glömmer bort de andra två beståndsdelarna. Mm. Och, och Det är väl då kopplat till nördarna som kanske orkar titta på alla tre. Mm. Eh, eh. Men för att Vi upptäckte er, alltså det, jag tror det var så här 2010, eller något sånt. det var ett berömt utskick från Spiltan eh, mm. av Per H Börjesson som gjorde det. Och, och, och Jag tror att han skrev så här, men här är en försäkring. Så här, Alltså, om du dör så betalas det ut pengar, men om du inte dör så får du kanske också tillbaka en summa pengar. Och för mig var det så här, mm. wow. Mm. Eh, och, och, det, och det ska vi också prata om. Mm. Men det blir lite som ett sparande åt den, på något vis. Ja. Ja, vi kanske så, kan gå och vi, igenom vi, detaljerna vi, men vi lite vi, vi mer. Ja. Ja. Men, men mm. jag tänker faktiskt att vi ska, eh, vi ska börja liksom ett steg eh, innan det. Mm. Mm. Och det är så här, vem tycker du borde lyssna extra <clears throat> noga idag? Alltså, så här, vem, vem behöver en livförsäkring? Ja, men vi har gjort statistiska undersökningar både här och där jag varit tidigare och vi vet att ungefär en tredjedel av alla familjer, oavsett hur de ser ut, behöver, eh, hamnar i en ekonomiskt svår situation om den ena familjeförsörjningen försvinner. Eh, och, eh, någon, någonstans där är, är målgruppen och då, de, de flesta som har barn har ett skyddsbehov på något sätt. Mm. Och vi vet att det som du får från staten och det från din tjänstepension är ett gott skydd, men det kanske inte är tillräckligt skydd för att du ska kunna Eh, Klarhamn, klara av det och, och, och bo kvar i, mm. i bostaden. Och vi vet som tiderna är just nu så är det ju jättemånga hus och, och bostadsrätter ute på Hemnet som inte, liksom, försäljningar tar längre tid och om du då sitter i, i en sorgeprocess och behöver paniksälja så känns mm. det inget bra. Så Nej, och vi har haft mycket diskussion på forumet om livförsäkring, och det var en anledning varför jag ville bjuda in dig. För att jag har ju varit med om detta, att min pappa dog när jag var 13 år gammal, och han var 49. Mm. och Då vet jag så här att liksom mamma hade en tuff ekonomisk situation, visste inte om vi skulle bo kvar i huset. Mm. och Det var ju så här sjukt mycket att sätta sig in i, plus den ekonomiska stressen, plus mm. den känslomässiga biten. Mm. Um, så att jag tänker att ibland så vill man gärna inte tänka på det här med nej, nej. liv. Men jag, jag tänker så här att du skrev till mig, får jag fråga så här, vad är den statistiska risken? Och Då skrev du så här, att jag tror att för en, äh, att dö innan 60 års ålder, som 35-åring, mm. då är det ungefär 2%. Mm. Och Sen skrev du också så här att eh, en av 50 avlider före 60 och det drabbar en av 25 familjer. Mm. Stämmer det ungefär? Ja, det stämmer ungefär. Ja. Ja. Och då tänker jag ändå så här, att vi brukar ha kanske 25 000, mellan 25 000 och 50 000 eh, som lyssnar på det här. Mm. Då tänker jag så här, alltså då är det ändå tusen familjer mm. eh, som kommer drabbas av det här. Mm. Mm. Eh, och det har vi liksom, vi kommer att prata om det också, att vi har ganska många eh, liksom citat eh, från, eh, från följare till exempel, att eh, från Maria Gudé som skrev så här, såklart att man har en livförsäkring, min man dog mitt i livet och försäkringen räddade mig. Men jag tänker faktiskt, det var en grej till här. Vi har i forumet Bronco Kid och han skrev så här, vem borde ha en livförsäkring? Så skrev han så här, den som lever på marginalen, där kan en livförsäkring göra en stor skillnad om liksom en trillar bort. För att, och då skriver han så här, att prioritera då den här försäkringspremien är av ytterst vikt för då till exempel högt skuldsatta barnfamiljer. Mm. Alltså att om man har en hög skuldsätt till på boendet, och Han var så pass tuff att han var så här, man får helt enkelt hitta den här besparingen någonstans. Att dra in på någon fika på stan, dra in på någon liter bensin eller att liksom strypa någon betaltjänst. Att han som jobbat också med försäkringar, som du sa, detta är mm. jätteviktigt. Håller, håller du med? Ja, jag håller helt med. Och man pratar ju om, beroende på liksom vilket skydd man ska ha, det, det, det handlar om att gå på bio en gång mindre kanske, eller det är liksom det, det som står mot, mot det andra. Sen är det ju det här att eh, Unga familjer ska ju ha en positiv syn på framtiden och på ekonomin. Man ska ju inte gå kring och tänka på död, eh, mm. om man ska liksom vara på det sättet. Men, men, eh, och Det är ju därför man också kanske belånar sig, man köper det här huset man har drömt om och här ska vi bo och det är ju den tanken man ska ha. Och Den här försäkringen är ju till för det här absolut värsta som inte får inträffa. Om ja. det inträffar så, så eh, säkrar man ju familjens eh, Ja, for, exakt. Ja. Så, så att jag har, jag har liksom så här sammanfattat liksom mm. lite våra diskussioner och forumet. Så att där var några situationer. Eh, mm. så, då, då, då skulle jag, så jag testar mm. en massa grejer mm. så får du säga bu eller bä. Mm. Men där var till exempel så här, Emily Julia på Instagram, hon skrev så här när man har ett ekonomiskt ansvar mot någon och så skriver man så här, jag skaffade faktiskt en idag, jag har inte sett behovet tidigare, men jag vill inte lägga en börda på mina nära och kära om man skulle gå bort. Mm. Kan man tänka på det som så här, okej, okay, om jag har ett ansvar för, för någon, att det är ens, någon är beroende av mig? Ja, men det är ju per automatik eh, om man skaffar barn och ja. har barn, så, så är ju de beroende av en och beroende av ens inkomst ja. på olika sätt. Och sen så Oftast idag så är man ju ganska jämn i inkomster, men, men, men man är ju sårbar för de flesta idag är ju beroende av två inkomster för att få familjen att snurra. Så att, men precis, för, för Det tänker jag, att alltså så här, för mig är ju pitchen för en his, livförsäkring, då, det låter så här, Alltså, så här, om jag dör så Karu kommer att stå, stå kvar med alla utgifterna. Alla kostnader kommer mm. vara kvar, kanske minus mina sladdar mm. eh, liksom, och kanske lite mat. Men annars kommer jag, det vara samma, men halva inkomsten, alltså min lön, försvinner ju. Sen finns det ju, som vi kommer att prata om, lite omställningspension och sånt, men den är ju högst begränsad. Mm. Eh, och, och Då tänker jag att liksom jag vill ju att ni ska kunna bo kvar i huset. Och Det var också en sån här, att just man vill ge en möjlighet, eller ställa sig frågan så här, har mina efterlevande råd att bo kvar om jag skulle dö? Mm. Um, för där, där tänker jag också så här, att bara, om jag får citera någon som skriver på Instagram också, så här, jag önskar att vi hade haft livförsäkring på bolånet. Min man dog mitt i livet i år och, vi, och det blev knökigt. Det skriver Gångsa. Och sen Sara Hofeldt skriver så här, jag har jobbat på bank i tio år och jag tycker det är en självklarhet. Min man har en livförsäkring, dyr som sjutton då han är mycket äldre, men jag och barnen har inte en chans att bli kvar i vårt boende om han går bort. Och jag tror att det är kanske en sån grej som många inte tänker på. Mm. Uh. När skaffade du din första livförsäkring, John? <laughs> Kommer du ihåg? Nej, men jag, tror, jag tror att det var såhär alltså så 20 20. Men ja, du var inte det. student då i alla nej, fall? Nej, jag var inte student. Och hade inga barn? Nej. När behöver, behöver man inte en livförsäkring? Ja, det är väl någon gång kanske när man kommer... <clears throat> eh, om man säger när barnen börjar flytta hemifrån och om man har en, en god Eh, ekonomisk situation men samtidigt så, så kanske man behöver även då, om man har ett bra kapital i pensionskapital och, och annat sparande, så kanske man ändå behöver en hjälp i den här övergångs fasen. För det är ju inte bara lån som ska betalas, utan det är kanske andra kostnader och innan man har stämt, ställt om sitt liv mm. så kan det ta en tid. Så man är liksom en, en omställningspuff tror jag ganska många behöver ganska långt upp i åldrarna. Men, – eh, men, mm. men ska vi ta det? Alltså så här, för hur, hur funkar det? Eller så här är min upplevelse mm. att det funkar. Om jag dör och vi inte har den här livförsäkringen, mm så får man en omställningspension mm. av Pensionsmyndigheten. Kan du säga någonting om den här omställningspensionen? Ja, det finns ju vissa förutsättningar. Ja. För att man ska ha gift ett visst antal, och, och beroende på om man har barn och inte. Sådär. Men, mm. men normalt sett så, så eh, utgår den då under ett års tid eh, ja. och den är eh, halva den pension som man skulle få från eh, Pensionsmyndigheten ja. om man hade Ja, levt, vi vi kommer att länka till den, mm. men när jag, koll, jag kollade på så här SPF Seniorerna mm. och då tror jag att de skrev att medlet eh, eller snittet i den eh, omställningspension som betalades ut var 8 500 kronor mm. innan skatt. Så det är också viktigt. En månad i ett år? Ja, i ett mm. år. Mm. Och sen precis som du säger, lite beroende om man har barn så kan det förlängas till barnet i 12 år och, och sen är det en massa sådana här regler. Mm. Mm. Eh, och sen kan det också falla ut typ barnpension. Ja. Ja. om man har barn. och Då var det snittet, tror jag, 3 000 kronor i månaden innan skatt. – Ja, just det. Det är den här basen, 30 procent ungefär av ja. den basen. Liksom. Så, det, ja. Det, ja. Ja. så, så att det är ju inte liksom supermycket pengar. Sen tror jag också att, vi, vi har ju pratat om det innan, med att de 9 av 10 personer i Sverige jobbar hos en arbetsgivare med kollektivavtal. Och de flesta i kollektivavtalen så ingår det här med som är, kallas för TGL, tjänstegrupplivförsäkring. Så att det är kan man, kan man utgå från att nästan alla har det via arbetsgivaren, som har ett jobb och som är kollektivavtalsanslutna? Om, om man har ett kollektivavtal på sitt arbe, arbetsplats, så ja. ja. Men, men vi har fortfarande en, en, en ganska stor grupp med, med småföretagare, egenföretagare och då ska man börja prata om pension och mm. de delarna också. Där vet vi att det är många som är inte du, nej. Nej, alltså Många nej. av våra kompisar som har och jag brukar ju säga, har du TGL? Och de bara tittar på mig som ett stort frågetecken. Och vi, vi kan ta det sen separat. Men den ger, så också beroende på åldrar och massa vilka, men man kan utgå så här innan 55 års ålder så ger den ungefär 300 000 kr, 315 000 mm. Jag tror det är sex prisbasbelopp. Mm. Och Sen trappas det ner till 64 års ålder. Och så är det en viss utbetalning till barnen också, som jag tror upp till... Är barnen under 17 000, så är det 115 000, eh, något sånt, Ett och ja. ett halvt. Mm. Eh, alltså per barn då? Ja, mm. ja men mm. precis. Mm. Så, att, så att där kommer, och Detta vet jag så detta ju, var ju det min mamma fick också när min pappa gick bort. Men Han hade ingen annan livsäkring. Och Det kan ju rädda eh, en del. Men när jag har gjort beräkningar i forumet och tittat på liksom Excel så upplever jag så här att ja, målet för staten var att det ska vara ungefär ett års omställning. Och det är ungefär vad de här räcker till, knappt åtta, nio månader. Sen behöver man på de här åtta, nio månader ha ställt om livet. Och jag vet inte så här om, om folk klarar det. Om man hinner det, flytta kanske till ett mindre boende, ja. billigare boende. Mm. Ja. Ja, ställa om allt annat. vad man nu har. Jag vet inte ja, vad det kan vara. Om man äger saker ihop som kostar pengar. Och, så. Mm. Mm. och Sen så beror det också på vad är det för inkomstnivå man har haft tidigare. Mm. För det här, den här inkomstnivån som vi pratar om här, eh, det är ju inte för, för om, om du tjänar lite mer Mer, liksom. För jag menar, det är ju eh, 8-10 000 extra i månaden är, är ju inte så mycket pengar för om du har legat på en högre lön. Nej, det. exakt. Nej, om man nej. har haft utgifter, det är i paritet med ja. det. Ja. Mm. Precis, och sen, och sen har de flesta också som, eh, som jobbar, som är kollektivavtalsanslutna eh, och som företagare ofta missar, och detta vet jag också i forumet, eh, många protesterar ibland mot när jag säger tjänstepension, att de flesta tjänstepensioner i Sverige har ett så kallat, det heter väl återbetalningsskydd? Ja. Kan du förklara liksom, hur funkar det när man dör en tjänst, om man har en tjänstepension? Ja, det är ju egentligen ett försäkringsmoment, så i princip så är det kapitalet plus en procent som betalas ut. Så beroende på hur mycket kapital man har i, i, i sin, mm. sin intjänade tjänstepension så delas det upp och betalas ut månadsvis i fem år. Det är det normala. Ja. Är det normalt, kan man styra det? För det var, hade vi en diskussion. Kan man styr, alltså om jag skulle dö mm. och jag har säg 100 000 i min tjänstepension. Kan Caroline bestämma att det ska betalas ut på 20 år eller det kommer att bli på fem år? Det är lite grann olika beroende på vad det är för bolag och hur okay. villkoren ser ut där. Okay. Men, men det normala är att det betalas ut under fem ja. år. Ja. Ja. Mm. Så att det, och det läggs ju också på den här omställningspensionen ja, omställningspension och barnpensionen. Så att där kan det också vara så här, att eh, det, jag tror att det var Bronco Kid eh, som också verkar väldigt insatt och jobbat med försäkringar. Han skrev också att det är många som inte tänker på, man tänker så här, ja men där är en miljon i tjänstepensionen. Men då sa han så här, men den har en latent skatteskuld. För att den ska ju beskattas när du får ut en vanlig livförsäkring, till exempel, får ner. Den är ju skattefri. Medan alla de här andra beskattas mm. ja. med mellan 30 och 50 procent. För att om du har en lön på sig för 37 000 som är snittet i Sverige, sen får du på barnpension, och du, eller förlåt, omställningspensionen på 8 000 och tjänstepensionen på 5 000, ja då hamnar du ju över statlig skatt mm. ja, också. Men vilka mm. var det nu vi hade här? Omställningspension mm. från staten 12 ja. månader, ungefär 8 500. Eh, barnpension, går den till föräldrarna eller går den till barnet direkt? Det vet vi inte. Nej, ja, men det går till, till om, om föräldrarna och vårdnadshavare... Ja. Så går så det till. Det. Ja, det. Ja. Ja. Mm. Det, uh, alltså det går aldrig att säga, såhär, vad kommer du för ut? Det måste man kolla på vilka Men snittet i Sverige är ungefär 3 000 kronor per barn uh, innan skatt. Mm. Och Sen kommer tjänst, tjänstepensionen, på det, per månad och sen uh, en TGL, då, den här tjänstegruppliv, på, mm. på mellan 50 och 300 000. Mm. Så det kan ju låta så mycket. Ja, men det är ju det att det blir ju inte det. Det ju, Jag skulle säga så här, räkna att det ger 60-12 månaders omställningsperiod. Ja. Mm. Men, där är vissa men i det här som är så här, jag tror är jätteviktiga. Och ett av de stora liksom, misstagen som många gör, utan att tänka på det, det är särkullbarn. Så kan du säga, kan du säga någonting mer om liksom så här, särkullbarn och den påverkan det har? Ja, men och det är ju det här med att, att särkullbarn och sambo, skulle jag vilja lägga till. Ja. För att eh, gifta, de, där ärver man ju varandra och om man inte har särkullbarn så, så är det den respektive som tar, tar över eh, all ekonomi liksom på det ja. sättet. Och, och särkullbarn, det är alltså barn från ett annat förhållande än den man är gift med eller bor med i dagsläget? Ja, precis. Mm. Ja. Mm. Och, och det barnet, särkullbarnet, har ju rätt att få ut arv, arvet efter sin mamma eller pappa direkt. Eh, och behöver inte vänta på att, att pappans nya fru eh, ska gå bort innan man får ut arvet. Och det vill säga, att där, där måste barnet få ut sina grejer direkt. Och mm. Äger då eh, makarna eh, allting tillsammans och är gifta eh, och har kanske bara tillgångar i form av ett hus och bolån på det, då måste den efterlevande lösa ut särkullbarnet från huset för att kunna bo kvar i huset. Mm. Och Detta är skitviktigt. Mm. För att detta, så här, för återigen i forumet, och vi kommer ha en länk där, så har, vi gjort, har jag gjort olika så här, scenarion. Och det där kan ju sabba, för säga att vi har då ett hus och vi, det är värt eh, två miljoner. Eh, jag äger 50 procent, så jag har en förmögenhet på en, en miljon. Och sen har jag två barn, ett som vi har gemensamt och ett särkullbarn. Ja, men då har ju det barnet, eh, då, och utan testamentet sätta rätt till en halv miljon. Och då ska ju det barnet ha den där halva miljonen direkt. Och då är vi direkt över att ska då, du skulle du då betala det, ja då räcker inte den där tegeln till. De där Nej. 315 000 du får engångsbetalning, mm. de försvinner ju direkt. Mm. Så att jag brukar ju säga, och detta har jag ju liksom hört i forumet historier där folk har fått sälja boendet. Så jag brukar ju nästan säga så här, att har man särkullbarn, ja men då, då är livförsäkring, alltså det bannar man mig obligatoriskt. Mm. Mm. Håller, håller du med? Helt, helt, ja. Ja. Särkullbarn eh, och, jag skulle säga, livförsäkring och ett testamente. Ja. Säg eh, något mer om testamente. Varför då? Ja, men för, för att, där har du ju möjlighet också att säga, okej, okay, ska, ska särkullbarnet ha ut allting? För du har ju alltid ett, ett arv, men sen så har du rätt till laglott som barn. Mm. Eh, det vill säga att föräldern har rätt, rätt att, så att säga, innehålla halva arvet. Mm. och testamentera det till, till någon annan. Eller, eller liksom hålla inne i det tills den, den nya eh, respektiven har gått bort eller någonting sånt. Eh, och Testamentet kan ju då styra mer hur det här ser ut. – ja. Ja. Och Där kan man också säga att alltså det är myt att man i Sverige kan göra någon arvslös. Det, det går inte. Så att man Nej. har alltid, Nej. Barnet har alltid rätt till minst halva värdet eh, av det som det skulle mm. ha fått. Sen blandar jag alltid ihop arvslott och laglott. Så jag vill <kör> aldrig säga vilket som är vilket. Nej. Eh, bra. Du sa någonting om sambo. Mm. För att om vi är sambus. Eh, där kan det också vara viktigt för att, om jag har förstått det rätt här, nu får du rätta mig om jag fel. Men om vi är sambus. och jag dör, så ärver inte du automatiskt. Utan då går det till mina föräldrar, Eller mitt syskon eller någon annan. Mm. Är det inte så det funkar? Det är så det funkar, ja. ja. Så att där är det också viktigt att, till exempel, om, om man tecknar en livförsäkring, bör man ändra förmånsförordnandet? Eh, så om jag, om jag och Karus inte skulle vara gifta, utan vi är sambos och jag tecknar en livförsäkring mm. och jag dör, går den då till Carlos. Om du har skrivit i, i första hand, en eh, standardförordnare, make, partner, sambo, okay. då går det till den som du är skriven på samma adress som, ja. som är sambo, så mm. att säga. Ja, ja. ja. Så då, då reglerar det. Men, men jag tycker sambos, det är obligatoriskt när man äger saker ihop, att man ska skriva mm. ett samboavtal och testamente för att reglera det här. Så att man inte står här och, och blir delägare i en bostad tillsammans med sina före detta svärföräldrar. Mm. Ja, <laughs> ja det, God, det låter traumatiskt. Ja. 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 Nej, men detta, är, detta är lite roligt, för att jag hade en mentor för många år sedan och han var ju alltså in, innan vi gifte Innan gifta. vi var eftersom, gifta, ja. Så var han så här, jag förstår, alltså, ni måste vara rika. Jag, jag, jag var så här, då var vi fattiga studenter. Och jag, var så här, jag fattade aldrig vad han sa. Han jo men så mycket pengar ni måste lägga på juristkostnader. Jag bara, vad menar du? Nej men genom att ni inte är gifta, för ni måste göra massa samboavtal och reglera massa saker som blir gratis när ni har gift er. Det var så han försökte säga att vi borde gifta oss. <laughs> <laughs> Väldigt ja. så jag försökte prata in i min eh, värld. Mm. Uh, där eh, någon också så här, eh, en annan situation då det kom fram i forumet, man skulle eh, ha livförsäkring. Stor skillnad i inkomst i hushållet. Mm. Eh, håller du med? Ja, men den här obalansen, det gör mm. ju att en, en är mer beroende av den andra på ja. det sättet. För, för sannolikt så har du utgifterna ihop, ja. men det är kanske en som bidrar i högre utsträckning. Och Det där kan ju vara också, temporärt under tiden man har småbarn. Det är någon som har varit mer föräldraledig och lite sådana. Någon pluggar kanske. Ja. Mm. ja. Mm. Uh, och uh, där hade vi också Tejis resa på Instagram. Hon skriver så här, min man dog förra året, ingen livförsäkring, blev ensam med våra barn. En livförsäkring hade helt klart underlättat. Så här, det känns som att det är mycket kvinnor som skriver. Är, är, är det mycket vanligt att män dör? Nej, det är väl jo, män dör i, i den här statistiken 2 så är det lite högre risk för män att dö än kvinnor. Ja, ja. Så är det, men, men det, är inte, det är inte jättestor skillnad. Det är no, no, ja. Ja. Men är det med åldern då? Alltså, ju äldre man blir, är det större risk då att lite större risk att män dör, eller vad är det vi pratar om nu? Ja men vi pratar om, om, om vi skulle ha 2% så kanske det är 2,3% risk för män och 1,7% risk för kvinnor att dö före mm. 60 års ålder. Ja, ja. Mm. Nej, för, för, för jag upplever att många av de som har svarat är ju kvinnor. Eh, så det var det mest ja, därför jag... Ja. Men det, det, sen var det en, en lite annorlunda grej som också skrev för, i forumet, bronkukrid Han skrev så här, Dessutom äger jag en livförsäkring på en bekant som är skyldig mig en stor summa pengar. Om han skulle dö i sjukdom eller olycka innan han hinner betala av skulden så slipper jag besvära hans hustru med ekonomiska krav, utan utfallande belopp från livförsäkringen tillfaller mig som försäkringstagare. Och istället för ränta får han betala mig en premie. På genom att swisha med några hundra per månad. En förmånlig bil för ja, honom. Det där var ju helt genialiskt. Ja. <laughs> ja, jag har aldrig hört om det, det. Men det påminner ju lite grann om när du, när du driver bolag ihop som kompanjoner. Då har du ju oftast en kompanjonslösning. Men jag har aldrig hört det här med privata skulder. Men, ja. men det är ju... Ja, för, för är mig jag var det också det låter jättebra. Ja. Br briljant. Om du tänkt efter. Alltså. Ja. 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 Men, här, bra. Han skriver sen i en annan kommentar också så här, jag har ju sålt tusentals livförsäkringar och konstruerat egna för mig och min hustru. Och jag tycker att livförsäkring är först och främst en skön huvudkudde, god nattsömn för den, svagare, den ekonomiskt svagare parten. Och att slippa ställas inför svåra ekonomiska frågeställningar kring arbete, bostad, skolgång för barn i en redan tuff livssituation. Det är Absolut värt någon hundring i månaden när mm. man är ung. Mm. Så att, eh, vi, vi ger tumma tum upp till BroncoKid. Mm. Verkligen. Bra. Ett, ett annat sånt här specialfall eh, som kom upp i forumet. Om man är ensamstående med barn, behöver man en livförsäkring då? Vad tycker du? Ja, det gör jag. Jag, jag hade faktiskt ett, ett möte med, med en tjej som hade skaffat barn på egen hand eh, och vi pratade om livförsäkring och, och just det här att, att eh, dels skydda sitt barn och sen också tänka till, hur vill jag att min, mitt barn ska bli omhändertagen om det händer mig nånting. Och, och jag tror den gruppen av, av personer som är ensamstående kanske tänker extra mycket på det, för då är det ju verkligen en beroendeställning. Och, och dels ha en, en livförsäkring som täcker upp för barnet, men kanske också ett skydd till den som man har tänkt ska ta hand bli, bli ny vårdnadshavare, om den personen eller om det är ett syskon eller med familj som kanske behöver flytta för att behöva lite större eller liksom mm, känna att precis, det, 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 jag lämnar inte över en börda utan jag lämnar över en, en gåva med mitt barn till den familjen men, men då får de med sig en slant så att de kan... Ja. Äh, men Hur menar du då att man kan parera man kan ha livförsäkringen på sig själv då, mm. så, som faller ut i barn. Nej, är, ja. barnet. Ja, barnet blir förmanstagare. Men också att den som tar hand om... Låt oss säga att det är en syster som tar hand om mm. barnet om man skulle gå bort. Hur, hur ska systern då... Fast det är barnet som får pengarna. Barnet får pengarna. pengarna. Ja. Och sen så... Giss, här gissar jag, så du får mm. rätta. Men när, när min pappa dog så fick vi ju de här hundratusen från tgl mm. Och då hamnade mm. de hos en mm. överförmyndare. Så att min mamma fick ju inte styra de pengarna, utan jag behövde, eller hon behövde skicka en ansökan till den här överförmyndaren som godkände att ja, nu får du använda de här pengarna. För att överförmyndarens uppgift är ju att skydda barnet som inte är 18 och se till att pengarna används i, i linje med vad som gagnar barnet. Är det hyfsat rätt? Ja det, det, det är... Hyfsat rätt. Eh, och, men, men det är som vi ofta gör när vi får den här frågan, och hur man skulle mm. göra, så skulle jag designa det på det sättet att jag skulle skapa en, en livförsäkring till barnet som faller ut månadsvis eh, fram till barnet är typ 25 år. När man mm. tycker att ja, men då, då borde de ha klarat det genom studier och kunna stå på egna ben. Och Så säger jag, då får barnet 10 000 i månaden eh, fram till de är 25. Eh, sen gör jag en, tänk en annan livförsäkring med kanske ett engångsbelopp, att min syster ska få eh, namngiven eh, eh, en miljon kronor i händelse mm. av mitt eh, dödsfall. Så då är det ett förmånstagare. Det är två olika försäkringar. Ja, det olika försäkringar. Eh, och, och då går, liksom, Det går helt utanför överförmyndaren och alltihopa. Ja. Det går direkt till ja. syrran. Eh, och sen så kopplar man då kanske testamenten, en önskan, ja. hur man skulle vilja att det här ska se ut. Så att säga. Ja, det fattar ja, mm. ja, då hade jag absolut sovit gott om natten om jag ja. hade varit i den situationen. Ja. Mm. Mm. Med det, det upplägget. Mm. Jag, jag tänker vi ska också prata sen om så här, hur ska man ta belopp och designa. Mm. Så att vi återkommer till det. Men jag tänker jag har två, två situationer till här. Mm. Det ena är, du, du nämnde ju det lite innan, men företagare. Mm. För att det är ändå ganska många som lyssnar som har eget företag eller har ägarintressen i företag. Hur, hur ska man tänka, Vad är problemställningen? Varför är det viktigt och hur ska man tänka? Ja, men om, om jag äger eh, ett aktiebolag tillsammans med, med dig mm. eh, och, och så skulle det hända mig någonting, det vill säga att då, då är vi ju min familj, mina aktier och då blir du delägare tillsammans med min familj i, mm. i bolaget. Du kanske inte alls har lust att driva bolag tillsammans med min familj. Mm. Eh, utan då först ett aktieägaravtal eh, som reglerar att, att du har för, rätten att köpa mina aktier om det skulle hända mig någonting. Mm. och Sen så har vi livförsäkringar på varandra, så att det faller ut en livförsäkring till dig så du har råd att lösa ut mina eh, anhöriga från eh, bolaget. Mm. Och, det, och Detta är jätteviktigt också med mm. <coughs> aktieägaravtalet. För annars kan de ju vägra sälja. Ja. Med? Mm. Vi kan få ut pengarna, men de vill inte vi vill ha kvar och så ska, ska jag jobba i ett företag där 50 går till deras familj. Mm. Alltså, så att mm. det är stökigt. Mm. Kan man göra detta om man är fler? Om ja. man är tre stycken? Ja. Det är bara det att du behöver kanske... Eh, jag behöver en... en eh, livförsäkring på, på dig och jag behöver en på Caroline. Och, mm. och, och man behöver göra liksom en, en, en triangel ja, ja. på flera olika. Ja. Mm. Är, är det något som företaget kan betala eller det betalar man privat, eller hur funkar det privat? Ofta så betalar företaget och sen om man då ska se till att de här pengarna kommer ut privat mm. så blir premien förmånsbeskattad. Okej. Okay. Ja. Mm. Eh, eh, sista, sista scenariot. Här. Också kommer också från Bronco Kid. Han, han har tänkt till det här. Yeah. FIRE, ekonomisk frihet. Det här. Då, då skriver han också här, likväl kan en livförsäkring vara värde när man slutat jobba vid 55 eh, och FIRE-kalkylen skulle kunna ställas på ända när man inte längre omfattas av försäkringar via arbetsgivare eller varit, eh, man har aktivt tömt tjänstepensionerna. Och Det var också ett scenario som jag inte har tänkt att på. Jag hänger inte med riktigt i hur man ska få ut de pengarna. <laughs> <laughs> jo, men så här, jag, jag provpratar. Ja. Så här. Nej, men, och, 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 när man är ekonomiskt fri, då säger man så här, jag checkar ut från arbetslivet. Ja. Jag slutar mm. jobba. Och Vad många gör då till exempel, från 55 års ålder, då börjar man ta ut tjänstepensionen. Så att då, då har vi liksom, Av de där skydden man hade om man dog, så var ju tjänstepensionen ett av dem. Men då har man ju börjat nalla på den redan. Ja, okay. mer, så den mm. är mindre. Mm. Den där TGL, den finns ju inte kvar för jag är ju inte anställd längre. Så då var han så här, så att är i en, särskilt i en FIRE-situation, så var han så här, ja men li livförsäkring blir ju viktigare i en sådan situation än För han... de efterlevande? Ja, precis. Så att mm. om, om jag skulle dö då och vi har redan levt på min tjänstepension mm. i fem år. Mm. Ja, jag tänkte inte så långt, nej. Ja. Du bara, jag... det här var jättebra. <laughs> <laughs> jag fattar inte. <laughs> ja. Okej, men då är det. Klarare. Ja. Mm. Bra, om vi bara, jag vet att vi har pratat om det här nu, men om vi skulle då sammanfatta, så vilka, är, vilka är riskerna jag tar att inte ha en livförsäkring? Ja, riskerna är ju att du lämnar dina eh, nära och kära utan ett bra ekonomiskt skydd. Så att, mm. så att de inte bara behöver ta hand om sorgen, utan de behöver också kanske få ta hand om ett ekonomiskt problem. Ja. Eh, så att, att lämna dem med, med en, en eh, ekonomisk kudde. Ja. Mm. Och, och, och precis, och jag tänker så här. Att ett, man har inte råd att bo kvar, mm. kanske. man behöver flytta på barnen, så att mitt i allt ska de byta skola, för man behöver flytta till ett annat område. Man kan inte bibehålla den levnadsstandarden. för Det tänkte jag också på, för det var någon som skrev eh, så här. Beyond Net Zero skrev så här, skrev så här. Han håller inte alls med. Kan inte du skriva, läsa. Jag kan, läsa, läsa, ja. förlåt, jag kan läsa. Samhällets system och jobbens försäkringar täcker behoven väl. Vill man ge sin partner en extra miljon eller två för att man skulle dö, är det ett val man kan göra. Det är en lyx som majoriteten av svenska folket inte behöver. En relation bygger på att man vill leva tillsammans. Lite annorlunda eh, tänk att säkra miljoner till sin partner om man skulle dö. Då har man stora utgifter när man är i livet, tänker jag. Om det ska behövas en livförsäkring. Lev livet när det går, tänker jag mest. Mm. Vad, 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 vad tänker du Niklas? Alla har ju sina syn på hur, hur man vill göra och det där är ju en syn, absolut. Men jag tror att många, de flesta, vill, vill, vill känna en trygghet att de nära och kära kan bo kvar. Ja. Eh, barnen ska inte behöva byta skola, att ja. de ska göra det. Och Samhällets skydd och de här tjänstepensionerna. För det första, alla har inte tjänstepension. Eh, Samhällets skydd räcker inte så långt för alla. Så att jag tror att, de, vi, vi säger ju det, att det är ungefär en tredjedel av alla familjer behöver det här skyddet, saknar det här skyddet idag. Ja. Mm. Du är Och, så diplomatisk. Jag yes. tänker så, det här är någon som inte har varit med om att, om, om ett, ja. Jag vet inte, som kanske inte kan tänka sig att det skulle kunna bli. <laughs> Nej, men, men jag ska inte... Nej, men jag, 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 säg vad du tänker, Jan. Nej, men jag, jag gillar ju Beyoncet Zero, eh, mm. eftersom jag tycker han bidrar mycket i forumet. Och detta mm. är, han belyser den andra liksom för att sätta igång diskussionen och för att vi ska vässa våra argument. Sen vet jag också, han skriver ju själv också, att ja, jag har ett bolåneskydd. Ja, ja. Så det, kan, vi, kan vi inte mm. ta ett kort på mm. kring bolåneskydd? Mm. Vad är ett bolåneskydd? För det, det har vissa banker. Ja, vissa banker. Och det var fler banker som hade det förut. Och det var ju egentligen att du, du, du la ihop en livförsäkring med ditt bolån. Så att du, du trodde, om jag ska vara lite så krass, att livförsäkringen ingick i bolånet. Men i själva verket så betalar ju du lite extra på räntan för mm. att täcka det. Eh, och Sen de flesta av de skydden, eh, de som finns kvar idag, de har en avtrappning också i takt med att du blir äldre. Så att det här skyddet är, minskar i takt med stigande ålder. Mm. Och Det är ju egentligen samtidigt som den här normala livförsäkringspremien går upp, så mm. minskar man istället försäkringsbeloppet. Ah, – Ja, uh. ja. Mm. Uh, precis. Nej, och Sen tänker jag också att... Alltså, om... Nu, detta har jag, detta, nu blir det högst anekdotiskt, mm -hmm. men min upplevelse är att när, när någon, till den ena parten har gått bort, det är ju inte så att som till exempel vid en skilsmässa, att folk träffar någon annan ganska nära inpå. Alltså, förstår du? För att man ibland kan tänka så här, om jag dör, så du får lösa det själv sen och träffar du någon annan så har ni två inkomster. Ja, att, du, att man tänker att man löser det så? Ja, men precis. Att, mm. ja, alltså, okay. så att jag behöver inte ge en lyx till Nej, det är väl kanske inte direkt det flera... man tänker, att man, hur man ska lösa situationen. Alltså. Nej. Nej. Så, Nej. så att jag tror också att det handlar väl om lite så här, var är man någonstans i sin relation. Att så här, om vi är till exempel så här, men vi är sambos, vi har träffats, vi har inga barn tillsammans, Nej. Eh, så kanske det inte, är, upplever jag, samma behov när vi har varit gifta i ett antal år och vi har gemensamma barn. Så att jag, jag vill liksom inte heller vara så att man måste alltid ha en livförsäkring, men jag, jag tänker att man borde räkna på det. Och jag tror också, när jag ställde frågan i forumet, så var det så att sju av tio har inte räknat. Nej, men vad behov. tänker du när du säger så att man borde räkna på det? Vad, vad tänker du ska ingå i den kalkylen då? Nej, men ja, ja, alltså, ja, vilka utgifter man har och hur ja, man, man själv tänker, skulle jag kunna täcka att Tänka dem, eller? Ja, så här, hur lång... Till exempel om vi tar oss som mm. exempel, så gjorde jag faktiskt det först nu. Det är lite pinsamt jag känner. Mm. Men där, där jag satte mig ner och räknade. Hur lång omställningsperiod vill, du, vill jag ge dig? Mm. Med. och då kan man säga så här, vi har starten någonstans 60 till 12 månader. Ja, men då kan vi säga att ja, men jag vill att du ska ha omställningsperiod på 5 år mm. eller på 10 år. Eller i extremfallet, jag som är nörd, jag, var så här, jag räknar på vad skulle det kosta mig att försäkra att det inte skulle märkas ekonomiskt att jag har gått bort för resten av livet. Alltså i kombination med alla våra tillgångar etc. Det här är nörden alltså. Ja, precis. <laughs> ja. Men, men det, vi kommer till det, till, det finns också i forumet. Uh, hur ska man tänka kring belopp? För det är egentligen det vi är inne på nu. Hur, hur, när det kommer någon till er och säger så här, okej okay, jag vill ha en livförsäkring, hur ska jag tänka? Ska jag maxa och ta så mycket som möjligt eller hur är rekommendationen? Jag, jag tror att man ska tänka, för det första, så ska man tänka lite längre period, så att man inte bara tänker, okej, okay, vad har jag för behov just nu, utan också hur, hur, hur gamla är barnen, hur länge kommer jag ha ett, ett behov av att eh, ge dem ett skydd eh, och vad händer sen, hur, vilket behov har jag då? Eh, utifrån det här med att tjänstepensionerna ökar i kapital, sparkvoten kanske går upp eh, och, och det. Så att man kanske också tänker att okej, okay, nu under en period, en tioårsperiod så har jag, det finns det ett större behov av livförsäkring. Då kanske man har en, en nivå på den. Eh, och Sen så under en, en längre period så kanske jag har ett längre skydd och sen så någonstans eh, längre fram här så börjar kapitalet på tjänstepension och sparande gå upp, så att då kanske jag klarar mig utan. Eh, så att man, man tänker kanske i, i, i två, tre perioder om man är lite långsiktig. Så kan jag säga att så tänker ingen. Nej, okej. Okay. <laughs> så ja. det där måste vi liksom... Ja, för, för. Men jag, jag tror att det är viktigt att man ja. tänker liksom lite längre och inte bara här och nu och nästa år, utan li, mm. lite det. Och så kommer det till de här beloppen som jag läser i forumet och som många säger, ja, men halva bolånet. Exakt. Ja, men det är ju inte bara halva kostnaden som är halva bolånet. För du har el, du, alltså titta på vad det kostar att, att ha ett hus eller en bostadsrätt så har du ganska många kostnader som ligger kvar på samma nivå även om du löser bort halva lånet. Mm. Mm. Så, att, så att, eh, Där behöver man nog titta till också. Så ja. Jag tycker det här halva bolånet det är en sak, men man kanske ska tänka på det här. Hur, vad behöver jag för pengar för att kunna ställa om på fem år eller på tio ja. år beroende på eh, sin försörjningsbörda? Jag, för jag håller helt med dig. För att jag, för jag märkte också det här när jag började nörda i det här. Att Jag har varit slarvig. Vi har varit exakt likadana. Så här. När vi, vi hade en försäkring innan vi, innan vi flyttade till huset. När vi flyttade till huset så höjde vi den till halva bolånet. Mm. Och sen så här nu ett par år efter så inser jag, så här, hur fan tänkte jag då? Uh, och så inser jag så här, nummer ett, jag har inte alls tänkt på det här som du sa, att det är en massa extra kostnader också som behöver täckas. Men sen var det så här, varför inte hela? Alltså, mm, förstår mm, du? Jag menar att det blir någon sån här, att vi trillar i någon jämlikhetsfälla. Att vi har, så här, vi, har halva, vi äger halva huset var vi har halva lånet kvar, så att om jag dör, nej då ska jag minsann bara ta hand om min halva. Det är ju inte jättemycket dyrare att, att försäkra då upp så att hela bolånet försvinner. Alltså, mm. Förstår du hur, hur, hur jag tänker? Uh, men, men jag, jag så här, är det en tankefälla eller inte? – ja, Jag, jag tror, tror att det är, det är enkelheten. Hal, halva ekonomin, halva lånet, det, det är nog enkel klicker utan grej ja. Men jag tror att ekonomin hos de flesta är mer komplicerad än så. Ja. Är det, liksom den här kostnadsnivån ligger kvar under en period. Ja. Ehm, vissa kanske har en, en Lågt bolån, men, men höga kostnader i övrigt. Ja. Du kan bo i en bostadsrätt där du har gått in med en låg insats, men har en hög avgift. Och Det vill ja. säga, du, den ligger ju kvar på samma nivå. Ja. Så, att, så att ekonomin är inte så lätt som att halva lånet och sen ja. är du kvitt, utan det har nog blivit insålt i den här bo, bolåneskyddsmodellen. Eh, ja. Två personer delar på, på tillgången och delar på lånet och så har man en livförsäkring som är kopplad på det sättet ja. och så känner man då är jag skyddad. Ja. Klart. Mm. Ja, precis. Yeah. Ja, men det blir jättespännande det du säger. Ja. Mm. Mm. Att det så. är mer komplext, eller komplicerat. Så, ja. om, man... så att om vi skulle säga till någon, för nu tror jag liksom, folk sitter och lyssnar och så säger att detta har jag inte heller tänkt på. Mm. Om man skulle liksom så här, ta ett steg bak liksom så här, nästan pausa avsnittet. Vilka är frågorna man ska ställa sig? Ja, men jag tror att man ska... Inte tänka, okej, okay, vad har vi för kostnader i månaden i, i det här? Ja, men vår familj kostar 30 000 i månaden att driva och ja. i det så ligger det liksom, eh, ett antal eh, kostnader. Några är kopplade till lånet, några är kopplade till huset, några kanske ligger på sidan om. Liksom. Ja. Det, det ska vara avgifter och, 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 och sen så titta, okej, okay, hur bidrar vi till det och, och, och hur täcker vi om en utav oss försvinner. Ja. Så, kan man, kan man, så kan man säga, Då skulle jag säga så här, första frågan är så här, är, är det inte kanske mer relevant att försäkra bort hela bolånet istället för bara en del? Eh, hur, eh, hur, vi, hur stor del av kostnaderna kommer att vara kvar? Liksom, hur behöver vi ersätta för att den andra ska ha en rimlig chans att bli kvar? Och kan man också säga, för någonting som jag tänkte på ett tag var så här, hur många, alltså så här, ja men efter skatt så drar jag in kanske, say, för enkelhetens skull, 25 000. Okej, okay, då är det på, på ett år så är det 300 000. Då tar jag 3 miljoner, för då är det min lön efter skatt fördelat i 10 år. Mm. Kan, kan man tänka sig också, för då bidrar mm. jag liksom till Karolin, för då får du in efter skatt, om du tar de här 3 miljonerna så kommer de räcka minst 10 år. Investerar du dem och får lite ränta på ränta så kommer det räcka längre. Mm. Vad, vad tänker du om det, det jo, man... men då Enkelheten då, om du får ut ett engångsbelopp, om Karol får ut ett engångsbelopp, då kan ju du välja, okej, okay, jag betalar av lånen med så här mycket, jag behåller en miljon som jag använder till de löpande kostnaderna. Vi, jag kommer i alla fall inte vilja bo kvar i det här huset om det händer, utan på sikt så vill jag flytta ja. eh, och, och då, då har man skapat sig en handlingsfrihet mm. eh, för, för att ställa om sitt liv. Ja. Och det är det jag menar, och det är kanske detta man egentligen ska göra, så att skissa ut detta scenariot. Alltså så här, vad är det som, om, jag, om jag dör, eller, liksom, eller om du dör, vad, vad, vad är planen? Liksom, vad är de första tre stegen i den planen? Det blir lite så makabert nästan, men också bra. Ja, men... är, det är så ovant att ja, man skulle skissa ut, vad planen om du dör? Mm. Ja, men var, det måste fast, man ju kanske. Vet, alltså, ja? okay, nu, jag fattar att jag är supernördig, men det, det, det får man på köpet i detta. Jag gjorde ju det en kväll, <laughs> satt med excellen och tänkte så här, ja, men om du tar de pengarna så placerar du dem så och så här. Och sen så, så fick jag ju ut det som bara, fan Karro, om, om jag bara tecknar det här beloppet, fan då kommer det inte ens märkas ekonomiskt att jag har dött. Och så var jag så glad. Det roliga var att det var typ två på natten, var jag var klar. Karo skulle liksom så här sömndrucken gå på toa. Jag bara, Karo Karo kom och kolla! <laughs> <laughs> Entusiasmen var lagom. Mm. Men eh, nu har vi också pratat så en eh, engångsbelopp eller månadsbelopp. Mm. Hur, hur ska man tänka? Ja, men, och, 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 tillbaka till, till vems vem... Hur ser mottagaren ut om mm. det händer mig någonting? Ja. Eh, Och eh, Är mottagaren mer bekänt av att få ut eh, en, en, en sudd varje månad mm. eller är mottagaren bättre bekänt av att få ut ett större engångsbelopp? Mm. Eh, och det kan ju se olika ut. Och vår huvudrekommendation är till barn att man ska ha ut ett månadsbelopp. Mm. Det är mycket, mycket enklare att hantera, så att säga. Och, eh, Eh, sen så tillbaka till det här, hur ser kostnadsstrukturen ut? Ska man lösa av, lösa av ett, ett bolån, ja då är det bättre med ett engångsbelopp. Mm. Eh, men har man stora löpande kostnader, ja men då kanske ett månadsbelopp är, är väldigt bra, under en femårsperiod eller under en längre period. Mm. Men jag, jag skulle vilja backa bandet bara mm. två sekunder här Jan, för jag tänkte på det här, I, ibland, det gäller att man inte gör det heller för komplicerat Nej, så, att, så att många känner att ah, kan inte sätta mig in i det här med livförsäkring så jag orkar inte. Nej. Utan de flesta är bekänta med liksom ett, ett engångsbelopp plus en, ett månadsbelopp och sen liksom, ja, hitta en rimlig nivå som passar sin ekonomi. Mm. Ehm, för jag tror att det här med att att sätta sig in och börja räkna. Nej, på, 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 ja, det de, de, de är ganska få som orkar det och så känner man att det finns risk att man inte gör någonting. Mitt ja. eh, ja. ja. huvudbudskap mm. är att liksom, eh, se till att skapa ett grundskydd ovanpå de här statliga och tjänstepensionsskydden. Ja. Eh, och sen, tweaka lite på beloppen. Men, men ett skydd där och, och teckna en försäkring, det är viktigare än att räkna in på precis, minsta det, krona. Precis. Ja. viktigt att ha en försäkring ja. med och gärna ett lite större belopp än, än att inte ha en försäkring. Mm. Hur mycket brukar folk ha eh, försäkrat sig för? En, en snittfamilj tror jag ligger någonstans mellan 1,5 en och 4 en miljoner. Mm. Och, det, och Jag tror att det hänger samman också mer beroende på om du bor i storstad med höga bostadspriser eller om du bor någon annanstans. Mm. Eh, lite grann så. Bra. Hur länge ska man ha? För Du också sa också, tänk längre. Mm. En, hur, hur länge ska jag tänka eh, liksom att jag ska ha den här livförsäkringen? Mm. Ska, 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 liksom så här, vi kommer ju komma in på det med premier och att det kostar mer när man är äldre, för sannolikheten att dö ökar ju drastiskt. I andra försäkringsbolag, ja. precis. Men så, så hur, liksom så här, för nu har vi pratat utifrån den ekonomiska situationen. Jag menar, så här, är det en åldersaspekt mm. på det? Om, hur skulle du ge så här, Ja, men... Sätt? Om man, om man går tillbaka till de här, de, de nya tjänstepensioner, många har ju ITP 1 nu om, om du är yngre, det vill mm. säga du har en premiebestämd pension. Du har, du har nästan inget alls skydd i början, för du, mm. kapitalet ökar i takt med att du blir äldre och då någon gång när du börjar liksom... 50-55, då börjar kapitalet hamna på, på, eh, liksom med några nollor bakom. Liksom, så att det är liksom ansenligt kapital och då finns det ju ett efterlevandeskydd i den här å, å, återbetalningsskyddet. där i. Liksom. Mm. Eh, så att någonstans där, kanske vid, vid 50-55, då kanske den här börjar, börjar trappa, trappa ner. Trappa ner. Och då, ofta, så, det beror ju på när man har skaffat barn. Mm. Eh, men då kanske man inte har så många år kvar med, med försörjningsbörda mot barn heller. Men mm. de flesta har ju ett behov av livförsäkring tror jag till någonstans 60-65. Mm. Och, och Sen måste man också tänka att de här skydden som du får då via TGL och annat, de börjar trappas av vid 55. Mm. Eh, Bolåneskydd och annat. Ja, och så det kanske då har du ändå ett behov av en, en individuell försäkring fram till 65 för att de andra skydden trappas av. Ja, yep. mm. och återigen problematiken mm. försvinner inte för att jag är 60, Nej. 64. Nej. Så att, återigen, så, att, så här, viktigt. Mm. Axel E skrev också i, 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 i forumet, om vi hoppar tillbaka lite kring bolåneskydd. Då skriver han så här, Axel E, låneskydd låter inte klokt. Dels är det dyrare än att teckna en ren livförsäkring, jämför till exempel beloppen. Men dels riskerar du att bli livvägen i din bank. Om du ska byta bank eller bolån, så, och det här kommer kicken, då måste du fylla i en ny hälsoblankett. Har du en oren hälsa så riskerar du att aldrig mer kunna byta bank. Mm. Men så här, det, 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 jag älskar ju förrummet. Detta hade jag ju aldrig tänkt på själv. Uh, att det att kan ju ske sådana här, att vi pratar ju om så här att livförsäkring, det är ju bara att teckna. Men så är det ju inte. Utan, nej. Nej, nej, nej. Nej, men vi har ju upplevt något typ liknande med vår katt. Vi kommer aldrig kunna byta försäkringsbolag för henne. Ja, så? Eftersom hon har ju haft någon hälsogrej. Mm. Så skulle vi byta nu så skulle vi fått ett mycket högre premiebelopp ja. att betala in annan, ja. något annat försäkringsbolag. Det var sånt som inte jag heller tänkte på förrän någon sa det till mig. Så, men du förresten. Ja. Så, ja. Ja, men då, där tycker jag är det är en poäng. Det, det är tillbaka till det här som jag sa, tänk långsiktigt från början. Ja. För att när du är kanske 30-35, eh, då är du kanske kärnfrisk. Ja. Men det kanske du inte är. Du kan ha dragit på dig någonting Och när du vill komplettera dina försäkringar när du är 50 plus. Eh, mm. Och då är det mycket svårare. Ja. Eh. Och Detta är för, för att det var många som var så här, men jag har och jag behöver inte. Men det, det, detta är så här, jag brukar alltid säga så här: assumptions is the mother of all fuck-ups. Detta är typ assumption som man annars inte hade tänkt på. Och Sen var det också någon som skrev så här, vet att kloka bankrådgivare avråder vid bolåneskydd vid mm -hmm. mm. Eh, och Jag gissar, det står inte så mycket mer, men min rimliga gissning är så att ja bolåneskydd, det betalar av bolånet, men det kan ju inte ge de pengarna till, till det där särkullbarnet som ska ha sin sitt arv direkt. Så kan man också säga, kan, kan vi säga det liksom så här, generellt, inte alltid, men att bolåneskydd vid särkullbarn, det är inte en bra lösning. Ja, jag, <hör> ja det, det finns en poäng där och det finns också en, en... Jag vet att det finns vissa banker som har gått ifrån den här bol, bolåneskyddsdelen, att avlider den så betalar banken av Eh, lånet, så att säga. Eh, och istället så, så har man en separat livförsäkring, så att du har ett, ett skydd kopplat eh, och, och så faller livförsäkringen ut till förmånstagare, som själv får välja om du betalar av lånet eller om du använder pengarna på annat sätt. Mm. Eh, eh, på grund utav eh, det stöter på ibland problem med särkullbarn och, och saker när, när du liksom bandlar ihop ett lån med en, en försäkring. Mm. Mm. Jag har aldrig, jag kan säga så att vi har aldrig haft något bolåneskydd. Jag har inte varit ett fan av det där. Och Sen har jag ju varit så här, det är säkert banken som försöker lura mig här. Mm. Det är det de försöker liksom skydda sin egen rumpa eh, istället för att hjälpa mig. Um, men jag tänker så här, eh, när är det livförsäkringar generellt inte gäller? Alltså så här, Till exempel eh, kampsport eller extremsport eller jag fick ju för mig en gång att jag skulle åka till gränsen till Somalia mot UDs avrådan. Då insåg jag så här efteråt, att det var kanske inte så smart. Nej, äh. Nej men och, och, Det är ju olika i olika villkor beroende ja. på var du har det hela. Men, men det här med att åka in i, i en, in i en krigszon till exempel, då kan det finnas mm. undantag. Semester i Ukraina är inte så smart utifrån livförsäkringsperspektiv. Nej. Nej. Solsemester, ja. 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 Eh, och och eh, Likaså vissa typer av extremsporter eller när du har ett yrke som är extremt riskfullt. Om du skulle vara liksom, dykare på en oljeplattform till exempel så mm. kanske det då finns begränsningar i, i villkoren där. Mm. Eh, men det är, det är väl egentligen det är olika på olika bolag och hur de här villkoren ser ut. Så att det, det, man kan inte säga bara... Ja, – Generellt. – Nej, men, men lite så här sunt förnuft. Och sen så har de flesta också en klausul så att eh, begår du självmord inom kort från det att du har tecknat en försäkring, då kan det också vara så. att tar en livförsäkring och så veckan efter eh, hittar du på något dumt. så att mm. säga. Och, och, eh, då kan det också vara ett undantag. från okay. det. Jag trodde mm. att det alltid var så. Det har man sett på filmer, självmord gäller aldrig. Nej, men så är det. Nej, Nej. precis. Mm. Mm. Men jag har inte ens tänkt på det med yrke. Att om man har ett riskabelt yrke, då kanske det, är liksom att man märker det på livförsäkringsvillkoren. Men, ja, men om, alltså... om, jag, om jag privat dyker... Ja. Det, och skulle det hända mig någonting, då, då de flesta livförsäkringar trillar ut. Mm. Men, men om jag har ett yrke som... som ja, Statistiskt dyker, måste det ju vara någon ja. typ av dödlighet. Ja. Ja. och, och då, då, då finns det en högre risk liksom, ja. i en sån. Men om man jobbar inom försvaret, eller liksom så här, har de egna försäkringar? Eller? Ja, de har ju egna utifrån sina kollektivavtal på det sättet. Okay. Men, men ja. jag, jag kan inte alla nej. bolagens villkor när nej, det gäller nej. just... Ja. Sista, för någonting som jag tror är relevant för vår så här, utlandsvistelse. Mm. Alltså Om jag är så här, nej men jag vill inte vara i Sverige mellan oktober och mars. Jag är borta sex månader. Eller sånt. Är det någonting jag ska tänka på där? Att jag bor utomlands halva året? Eller det är inget... Hur är det hos er? Du behöver inte svara för andra. Hos oss är det, du ska vara skriven och ha bo, varit bosatt i Sverige eh, när du tecknar försäkringen. Mm. Eh, så att kommer du hit och har varit utomlandsboende boende och kommer direkt in till Sverige, då kan du inte teckna försäkring direkt utan då kan du behöva göra en läkare läkarutlåtande eller någonting sånt. Men däremot, när du har tecknat en försäkring och har en försäkring, eh, då kan du åka utomlands och bo resten av ditt liv utomlands. Okej. Okay. Är det någon vanlig så här, missuppfattning kring livförsäkringar? Märker ni så här, att ja, men detta är en missuppfattning eller ett misstag som folk har gjort? Jag tycker att de flesta som vi har kontakt med är ganska pålästa och, och kloka liksom, i, i sina, sina resonemang. Sen, de flesta som har frågor är mer utav att egentligen få bekräftat det de redan har, har en uppfattning om. Och, och det som kommer frågor om det är egentligen det här med ja, men hur ska jag säkra att mina barn får det här, eller om jag har eh, liksom, eh, så att det inte går till fel och, och såna saker. Men, men i, i, i händelse av dödsfall så tar ju vi in utdrag från skatteregistret så vi ser ju vem som är connectad med, med liksom, eh, den här försäkringen. Och, och, det enda som vi brukar säga är det här med att när man skriver namngivna förmånstagarförordnande att jag vill att den här pengen ska gå ut till min sambo Lisa, och sen visar det sig att vid dödsfallet, att Lisa är inte sambo längre, utan det är någon annan som är sambo. Vem är det då som ska... Så inga mm. såna här liksom tvetydigheter. Bort med det. men Det jobbar alla livbolag med. Liksom. så Får vi in något sånt, då ringer vi upp och säger det här måste vi skriva om. Ja. För det är de här generella... Liksom, Eh, Sambo, make, partner, andra hand barn eller tvärtom. Eller barn i första liksom, ja, eh. så här Har det hänt, så här, typ som han Stenbeck som hade så här okända barn? Mm. Är det ett problem eller hur? Det är ju inte ett problem för oss. För att vi ser ju vem som är registrerad som barn. Ah, okay. Men däremot kan det säkert förekomma diskussioner. Eh, ja, att det, det, det är inte okänt för er, men det är okänt för partnern. Ja, eller för andra barn. Att jaha, ja. här dök det upp ett syskon. Men, men, men det är inget som vi får reda på eller märker, utan vi bara konstaterar att vi får in vem som är connectad med den här personen. ja, ja men bra. Mm. Vi var inne på det när vi började avsnittet, så sa du så här, eh, ja, men en av fördelarna som jag, jag gillar med er, som är också så här, återigen, man måste tänka längre än näsan räcker. Det är så att ni blir inte dyrare när du blir äldre. Kan du, kan du förklara och säga någonting mer om det? Mm. Vi har ju egentligen två garantier i vår försäkring. Det ena är ju utfallande belopp. Mm. Du väljer en livförsäkring på en miljon. Mm. Det betalar vi ut. Det är lika hos alla bolag. Vi har en till garanti. Vi säger att premien inte blir Högre i takt med att du blir äldre, utan du har samma premie under hela försäkringstiden, det garanterar vi också. Eh, och det innebär att eh, det överskott som genereras i, i vår produkt, eh, det får du avkastning på och allt överskott då som, som finns kvar när du överlever din försäkring, vilket de flesta gör, den får du ut som en slutåterbäring. Skulle det hända någonting på vägen så skulle Caroline då få det överskottet som, som förmånstagare på försäkringen. Mm. Mm. Och, och för, för att detta vet jag också, och vi ska göra det en specialare där, där vi jämför, eh, jämför det här. Vad blir detta en lång tidsperiod? För att spontant så kan det ju se ut Man går in och googlar livförsäkring och så har man något så här, men vänta, detta kostar kanske en hundralapp för mig i månaden just nu om jag är 30, 30 år. Medan hos er så är den initiala kostnaden kanske en tusenlapp. Men eh, hur, liksom, hur, hur, ska, hur ska man tänka för att göra en korrekt jämförelse? Och sen så med, med att vi har ett specialavsnitt där vi tittar på detta i Excel, men de breda penseldragen. Ja, men de breda penseldragen. Tillbaks till det här med att tänk, hur länge har jag behov av försäkring? Jag är 35 idag, alltså mm. inte jag, jag är Nej. mycket äldre. Men, men, eh, och jag vill ha en försäkring i 20 år, för då är mina barn utflygna. Okej, okay, mm. hur mycket kommer jag betala i det andra bolaget eh, för en försäkring? Och – Över hela livsperioden ja, precis. av försäkringen? – Ja, precis. Hur mycket kostar det då i det bolaget att vara 45 år? Mm. Mm. Eh, och hur mycket kostar det i änkan att vara 45 år. Ja. Och Hos oss så säger vi att premien är garanterad, den blir aldrig högre. Och tecknar du dessutom en försäkring med en engångsutbetalning så kommer vi sänka premien med återbäringen. Så den kommer gå ner mot en fjärdedel mot vad du betalar eh, Initial. initialt. Så betalar du 1000 kronor i kvartalet initialt så kanske den kostar 250 kronor i kvartalet om 10 år. Precis. Medan den på det andra bolaget kan kosta gott från 100 kronor till 400 kronor i månaden. Mm. Så att det är, och jag kan säga så här, när jag gjorde liksom research, så är det många bolag som inte ens ger priserna. Utan så här, du, matar in ditt, du loggar in med bank det och så får du din offert, vad det kostar nu. Men så får du inte ens reda på vad det kommer att kosta sen. Men, men, får jag också ja. bara göra en kommentar till det där? För det är ju också en, en, en sån här del i det här. Ja. Vår försäkring, vi avtalar hela den här försäkringstiden. De andra bolagen har ettåriga avtal, det vill säga att de har rätt att förhandla. Även om du får tag i deras prislista så har de rätt att en gång om året ändra den här prislistan. Så har de en dålig lönsamhet eller vill, vill prisa in sig på marknaden så kan de höja eller sänka premien, inte bara med din ökade risk för att dö, utan också beroende på vad de har för ekonomi bakom. Mm. Så att det är ettåriga avtal, precis som en hemförsäkring, precis som en bilförsäkring som de, de jobbar med. Och, och Det kan påverka dig både negativt och positivt. Och, och, och vad blir då. För att detta är sånt som jag tror de flesta och jag inte kan heller. Och Vad är skillnaden då med er? För att då tecknar vi, okej, okay, jag vill ha detta här nu. Då tecknar jag detta för fram tills jag är 65, mm. till exempel. Så att vad, liksom, hur, hur är, vad, är, vad är fördelen med att ha det på det sättet som ni har det? Ja Det är ju förutsägbarheten i att du vet hur mycket du kommer betala. Ja. Eh, och, eh, utifrån ett maxtak? Utifrån ett, ett maxtak, Jag kommer ja. aldrig betala mer än det här. Nej, ja. precis. Och sen också att eftersom vi är helt ömsesidiga, du blir ju delägare i bolaget, det vill säga det finns ingen annan som ska ta del av det här överskottet som genereras i, i försäkringen, utan den tillfaller ju dig eller om det händer dig någonting, mm. dina förmånstagare. Ja. Så att det, finns, det finns liksom inget Inget spill, om ja, man får säga så. Mm. Ja. Och här, här blir också ett ganska vanligt missförstånd, eh, som, som jag tror... Och jag gärna du får förklara, för att ofta så tror man så här att det betalas in premier och sen om någon dör så betalas liksom försäkringen ut eh, utifrån de pengarna som har betalats in på premierna. Men ni har ju liksom en ganska många miljoner som ni förvaltar. Mm. Så kan du göra liksom kopplingen, hur, hur hänger liksom, det här med återbäringsränta, alltså hur, hur funkar det där hos er? Ja, men, kunderna betalar in premier mm. och har gjort så under må många år. Eh, och eh, När vi sätter premien på kunden så, så tittar vi på risken att dö. Vi tittar på, på liksom, antagen eh, avkastning på kapital. Vi tittar på antagen kostnad att driva det här bolaget. Vi tittar på skatt. Det blir liksom som en resultaträkning. Och, eh, med det då så, så räknar vi ut så här stor i premien. Och Blir då avkastningen högre, eh, Risken, alltså vår dödsfallsrisk i bolaget lägre eh, och eh, de här delarna går, går åt rätt håll, då skapar vi ett överskott. Det är bolagets eh, riskkapital. Eh, det Riskkapitalet fördelar vi ut och allokerar. Så att vi, vi, vi har inte tilldelat det, men, men vi, vi fördelar ut det så att du har en andel av det här riskkapitalet, du har en andel av det här riskkapitalet, jag har en andel av det här riskkapitalet. Vi är alla som har försäkringar på det sättet. Och Det är det som vi kallar för försäkringskapital som du får i ditt eh, årsbesked. Ja. Och Det riskkapitalet, det överskottet då, eh, får man en, en Eh, en avkastning på. Och detta investerar ni i. Liksom, ni äger fastighet i Stockholm, ni investerar i aktier, ni investerar i räntor och ni investerar det liksom, i en sån här, ja, men, vad ska man säga, en ganska traditionell portfölj. Ja. Mm. Eh, så för detta tror jag är liksom viktigt att man förstår. Och nu ska jag, jag vet inte om du har läst detta, men mm. detta var BroncoKid. Alltså BroncoKid var on fire. <laughs> eh, och så skrev jag till honom privat, så mm. detta har inte synts i forumet. Så jag skrev till honom så här privat. Du, ja, men Niklas kommer hit. Du verkar ju kunna livförsäkringar. Vad tycker du om enkan? Mm. Eh, och då skriver han så här. Det är givetvis omöjligt att ställa vanliga bolag som tillhandahåller olika produkter och som löpande delar ut avkastning mot ett bolag som specialiserar sig enbart på en riskprodukt, där utbetalning av överskott och avkastning ligger fram i tiden. Men, skriver han så här, men skulle ett vanligt livbolag visa de siffrorna som pupillen visar så skulle sparare stå i kö för att bli kunder. Ta till exempel solvensgrad, som är ett mått på hur tillgångarna är värda i förhållande till de framtida garanterade åtaganden som bolaget gjort. Så är det exempelvis för Skandia 213 procent, SEB 300 procent, alltså de har tre gånger mer pengar än åtaganden, AMF 228 procent, på pilkassan 917 procent. Så som sagt, jämförelsen haltar, då förutsättningarna inte är likvärdiga. Men eh, det, är, det är väldigt fina siffror. Mm. Tack, eh, ja. <laughs> <laughs> mm. Men då ska man ju också sätta detta i relation till att eh, ta AMF de har fyra miljoner kunder och om jag läste på er hemsida rätt så är det så här, ni har 2700 mm. utestående mm. försäkringar. Så att AMF har ju liksom hundratals anställda, jättestor organisation och ni är ju några personer på, mm. på, på, på kontoret. Eh, vad, vad tänker du är mer liksom, är viktigt att veta i den här differensen mellan liksom, er och andra? Vad, är liksom, vad särskiljer med mer? Eller vad borde man veta? Ja, men jag tror att, dels är det de här siffrorna, men, men det är också det här. Vi har en, en affär. Det, det är livförsäkringar bara. Man, ibland så, så går man in och så tror man att det är en sparprodukt. Det är inte en sparprodukt. Det är en livförsäkring, men du får tillbaka allt överskott tillbaka till din, din produkt. De andra bolagen de har ju, de har ju en, en, en hel portfölj med olika produkter och där man kanske har någon produkt som är, är lite mindre lönsam och någon som är mer lönsam ge och ger och tar beroende på hur marknaden ser ut. Vi kan ju bara jobba med, med våra egen Livförsäkring. livförsäkringsaffär och vi blir mycket, mycket mer smala. Men vi blir också specialister liksom på det mm. sättet. Så mm. att det, det, är både, det är både enkelt och svårt mm. att vara, göra på det sättet som vi gör. Ja. Mm. Eh, men när, när, för att när jag upptäckte er, alltså mm. så här, säg att det nu var tio år sedan. Eh, eh, ni får kolla det sen annars, för då blir jag blev nyfiken på hur länge jag har varit kund. Men när jag gjorde, för nu har ni på hemsidan mm. att man kan gå in så på eh, enkepropillkassan.se Eh, och då kan jag göra så här att jag matar in mitt personnummer och sen kan jag dra att jag vill testa en miljon och så får jag två grafer. Så här kommer din premie se ut, den kommer sjunka så här och detta är ditt eh, preliminära eh, liksom, eller uppskattade återbetalningsbelopp. Och det som jag gillade var så att när jag gjorde det och fram till nyligen så var det ju så här att det beräknade jag skulle få tillbaka var ju typ alla premierna jag har betalat in. Mm. Och då... Kanske jag tänkte fel, men då, då var det så här för mig, ja, jag kan, jag, kan jag kan välja då ett annat bolag och betala kanske en lite lägre summa idag som blir mycket högre i slutet. Men om jag inte dör så är de pengarna borta. Mm. Här betalar jag in lite högre summa som minskar över tid. Och lever jag på min 65-årsdag, ja, men då får jag tillbaka hela liksom, beloppet. Och då har det varit som, liksom, så här, jag har lånat ut pengarna till er. Jag har inte fått ränta på dem, men istället för ränta så fick jag liksom, det här att om jag dör, så faller, eh, faller det här beloppet ut. Kan man resonera så? Eller om jag skulle liksom sälja in det så, vad säger du då? Ja, men jag tycker du absolut kan resonera så, eh, men man måste tänka ändå att det, det är ett, en, ett, en livförsäkring du köper. Du köper ett försäkringsskydd, det andra är en, en bonus. bonus. Ja. Ja eftersom vi kan inte garantera det hela. Du kan inte ta ut de här pengarna när du vill. Mm. Det är liksom inte disponibelt på det sättet. Men, men som du säger, de flesta som, som äm, avslutar sina försäkringar nu, då, när, när försäkringstiden har löpt ut, mm. de får ju tillbaka premien och lite till. Ja, till och med. Eh, till och med. Ja. Så jag menar det, och ju längre tid du har varit försäkrad hos oss, ju mer ja. st större andel får du tillbaka. Eh, så, så det är det jag menar, på det, det är inget spill. Nej. Eh, det, det är liksom, pengarna brinner inte inne på det sättet. Och, och då tillbaka till det här som vi pratade för så länge sedan. Det, så det blir party när vi fyller 65 och försäkringen slutar gälla, då får vi en summa pengar? Ja. Jag kan vara så bottlig, tror jag. Ja. Nej, det vara såhär måttligt Nej, Absolut Jan, men det är så värst mycket party jag inte. <laughs> inte när man är 65, ja. men jag vet inte. Jo, förlåt, Vi vill jag... bara ha en, en lugn kväll med en fin flaska vin. Jo, jo men det kommer ju vara ett antal tusen. Ja, Många förstår, ja, jag, jag förstår, ja. jag förstår ja. det. Det är nästan så lite ofattbart att det kommer komma då. Ja, uh, ja, för, ja. men det är det ju. Ja. Jag kan inte säga postkodmiljonären, liksom, men, men liksom <laughs> men det är så jag tror många inte tänker på eller har räknat med att här föll det ut 70 000 på någon, någon fick 150 000. Och alltså det är, det är ju ansenliga belopp mm. som, som kommer ut senare. Ja. Mm. Men och återigen, så här, viktigt att betona, detta beror på hur gammal man är, hur länge man tecknar, hur det, hur det går. Men där kan man också säga så här, det har ju gått bra för er med den här förvaltningen. Jag vet ju till exempel när börsen var det 2022 gick back med 20 då gjorde ni ett plus minus noll resultat. Mm. Och sen har ni haft en ganska hög återbäringsränta, så pass hög återbäringsränta vet jag att ni har blivit intervjuade i flera medier mm. eh, kring det där. Vill du säga någonting kring liksom så här historiken? Eller? Ja, men, när man tittar på siffrorna, vi har ju haft en snittavkastning, nu, nu har jag inte... Men ungefär på, på 9,5 de senaste eh, 5-6 åren. Eh, och, och Då har det ju varit nedgångar och uppgångar under den här tiden, men vi har ju haft en... Vi har ju, varit branschledande liksom, i, i den här portföljen som vi har haft. Eh, mm. och, och sen så delar vi ut det. Så vi har ju under hela 2023 har vi haft 16 återbäringsränta till våra kunder och det är ju unikt. Det är ju fantastiskt. Ja, liksom. ja. mm. Och fortfarande så har vi en kollektiv konsolidering som ligger eh, högt. Mm. Mm. Precis. Mm. Eh, bra. Och jag tänker så här, för nu vet jag eh, sen historien, så kommer det vara någon som är så här supernördig som är så här, ja, men, eh, om jag tar den här lägre premien på ett annat bolag och så investerar jag mellanskillnaden mot det premien på enkan, blir inte det mer lönsamt att göra på det sättet istället för att låta enkan förvalta det? Och då kan jag säga till dig så här, det kommer ett separat avsnitt där vi tittar på det här och vi gör ett antal antaganden. Så att vi tar hand om... Och du har redan gjort själv, <laughs> <eller>? <laughs> <laughs> Nej, men det själv, eller hur? Det var en av frågorna som jag bad Niklas här förbereda, så alltså Niklas yeah. har gjort en fin yeah. <laughs> Excel. Men jag tänker det kommer ta tas en stund att gå igenom det och jag yeah. tänker det är inte så relevant för, för alla, utan mm. jag tycker liksom så här, här pratar man, tittar man på det från ett långsiktigt perspektiv och så tänker liksom i ett, två, tre steg istället för bara att bara ta så här, banken erbjöd bolåneskydd på min del av bolånet. Mm. Så, så upplever jag så här att ja, men enkan hamnar ju väldigt högt där. En, en, en sista grej som, som jag tänkte där. För att i den här, när man är inne på er hemsida, på Pilkassan så kan man välja försäkringsperiod och premiebetalningsperiod. Vill du säga någonting om det där? Du vill säga att jag kan ha att försäkringen gäller längre än vad jag betalar premier. Är det rätt tolkat? Ja, du, du kan ju betala din premie för förs försäkringen som ett engångsbelopp. Så du kan ju betala allting idag och ha ett skydd som gäller i 30 år om du vill. Mm -hmm. eh, eller också som, som många väljer att säga, okay, nej men jag, vill ha, jag betalar min försäkring fram till jag är 50, men jag vill ha ett skydd fram till jag är 65. <hör> och eh, Betalar du då in de här premierna, då, då det innebär det att du har du också ett, en större andel av bolagets riskkapital och får avkastning på de här premierna på ett annat sätt. Så att, Utfallet kommer det i den här kalkylen kommer ge mer tillbaka till dig som kund. Mm. För du får ju vara med och, och, och förvalta de här pengarna tidigare. Liksom. Ja. ja. Och, och, och är det, för jag tänker så här, kanske felaktigt, men det borde vara också relevant när man blir äldre. Att jag har kanske så här, att den här löper efter 65, men jag betal, jag har liksom, då behöver jag inte betala. Eh, premierna för att jag kanske har lägre pension, men jag har betalat in dem under tid i mitt arbetsliv. Kan jag tänka ja, så? Så kan du tänka och dessutom har vi en villkorsdel att alla premier ska vara betalda före man fyller eh, 70 år. Så att vill du ha en försäkring som går till 80, så måste du ha betalt försäkringen klart fram till du är 70. Okay. Ja, mm -hmm. eh, yeah. så att det, det är också en sån del. Men, men framförallt så är de här med kortare premiebetalningstid attraktivt kanske för egenföretagare och såna, för där, där man liksom, att betala av ett, ett, ett bra år i bolaget så, så kan man höra av sig till oss och säga, okej, okay, jag vill slutbetala min premie nu. Så, så får man liksom en, en faktura så är försäkringen klar, ja. även fast den gäller i 20 år till. Ja, precis. Mm. Uh, bra. Är det är något, Så här, för jag tänkte att vi ska runda av och sen kommer vi ha ett bonusavsnitt där vi tar med liksom, läsarfrågor, så olika scenarier som har skickats in. Mm. Är det någon fråga som vi borde ha ställt? Något som vi inte har pratat om? Nej, inte som jag har i huvudet just nu. Nej, mm. nej mm. men det var väl ett gott mm. betyg. Mm. Då, en sista fråga som vi brukar ställa till mm. alla. Så här, inom, eh, brukar, vi brukar ta det inom finans, men du kan få svara på det inom försäkring. Mm. Vilket är det sämsta rådet du har hört där ute när det gäller livförsäkringar eller eh, eh, försäkringar överhuvudtaget? Så här, när du, du läste detta så var det såhär, oh, nej, nu hade någon otur när de tänkte. I mean, de sämsta råden det är ju det som jag hör ibland när, när, när man har fått ett råd att man ska avsluta en, en, alltså de här gamla, ordentliga försäkringarna, det kan vara knutet till ett kollektivavtal, det kan vara någonting sånt, och sen inte teckna något nytt och så klarar man inte av en hälsoprövning eller det det försäkring är det är långsiktigt. Det är liksom tillbaka till det. Och Det här kortsiktiga för att tjäna några kronor här och nu. Det är inte därför man tecknar en livförsäkring, utan det är för den långsiktiga tryggheten. Mm. Och Vissa rådgivare kan ibland peta på det och det är väl det som jag kan ibland bli... Men herregud, vad är det här som du har fått för råd? Ja. Mm. Det är bara en fråga också. Så här. Säg att, jag, att förutsättningarna förändras. Mm. Att jag har tecknat det. Jag har du vet, att göra detta i 25 år. Men nu till exempel, så här, men jag har inte råd. Eller liksom, du vet, jag, när jag vill sluta. Det är inget som hindrar mig från att... liksom så här, Om jag tecknar en försäkring är att nu är jag livegen under försäkringsperioden. Ja, för... Du kan ju alltid sluta betala premien. Hos oss så sätts försäkringen ner i fribrev. Du liksom, du sänker, okej, okay, jag har betalat in motsvarande halva min försäkringstid. Ja, men Då mm. sänker vi försäkringsbeloppet. Så var det försäkrat för en miljon, så kanske du är försäkrad för 500 000 nu. Mm. Och, och Då det ligger det kvar, så behöver du inte betala mer. Ja, mm. och det är viktigt att veta också, så att man inte tänker att nu ingår ett 30-årigt avtal och det kommer ju aldrig komma ur. Nej. Det, det är liksom mm. inte det som man gör. Jag kom på en grej, mm. som, som eh, vi inte pratat om. Det är ju det här med hälsodeklaration. Och, ja. och, eh, vi får ju ibland frågor från kunder som, ja, men jag är inte fullt frisk. Eh, hur, hur kan man tänka där? Eh, och Där är det ju lite olika på olika bolag. Men, Hos oss gör vi alltid en individuell prövning utav hälsan. Så även om du har fått nej hos ett annat bolag, så behöver det inte innebära att du får nej hos oss. Vissa bolag snävar i sin, sin, sin syn på hälsa. Liksom. Antingen är du frisk eller också är du inte frisk och får försäkring eller inte. Vi gör alltid en individuell prövning och det kan innebära att du får en försäkring, men du kanske får en lite högre premie eller en kortare försäkringstid än vad du har ansökt om. Mm. Men, men, det, det viktiga är ju när man ansöker om försäkring att man är ärlig. Mm. Att man för, att annars ska, för annars kan försäkringen bli ogiltig? Ja, om du har ljugit, ja. undanhållit fakta. Ja, mm. Mm. precis. Men jag tänker så här att vi rundar av det för vi har, du, du får ju komma tillbaka här två avsnitt till. Äh, men man kan, jag rekommenderar så att man går in på enkelpupillkassan.se och där kan man klicka sig fram och göra det här experimentet med, med beloppen och etc. Men jag vet också att man kan ringa er på 08 106 000. Mm. Eh, och eh, Ni har också kontor i Stockholm. Eh, men där kan man inte bara promenera, upp. man får ringa eller boka tid innan, eh, gissar jag. – Precis. Och sen så det som vi också lanserar nu, det är ju det som vi kallar för frukostklubben. Att man kan vara delaktig i vissa utskick från oss mm. och, och att vi bjuder in till lite intressanta dragningar på kontoret. Så Vill man prata mer och nörda ner sig ännu mer i försäkring, så, mm. så Gå in på hemsidan och anmäl dig där. Ja, det var roligt. Och jag skulle faktiskt säga det, för det gjorde jag igår. Så var jag så här, gud och så här, Någon som vill prata nördigt om försäkringar, <laughs> så var jag så här, detta, äntligen. äntligen ja. Detta har jag anmält mig eh, till. Mm. Mm. Eh, du, Niklas, ett, ett stort tack eh, för mm. att du kom och tack för det ni gör. och eh, att liksom, delar med dig av din kunskap här om livförsäkringar. Tack, jätteroligt att få vara här och få ha det här roliga snacket. Ja, men eller ja. Om det här allvarliga ämnet ska jag säga. För att det är ju... Ja, ja men, men så är det. Viktiga ja, Viktigt ja, också. Ja. Och sen för dig som vill så har vi ett bonusavsnitt där Niklas svarar på specifika ja. frågor. och Sen har vi också för dig som är så här, jag vill räkna så har vi ett Excel-bonusavsnitt också. Tack så mycket. Tack. Tack.